Lektion 1. Forntida liv. Det är fascinerande att tänka på hur människor levde för 1000 år sedan, eller hur? Absolut. De var starkt beroende av jordbruk, jakt och fiske för sin överlevnad. Jag undrar hur det var att vakna upp varje dag med solen och bruka jorden. Det måste ha varit hårt arbete, men också givande att se frukterna av deras arbete. Och jakt. Det var nog ett riktigt äventyr, att ge sig ut och fånga mat. Ja, och tänk er fiske vid floderna. Det var en viktig födokälla för dem. Jag kan föreställa mig dem sitta vid vattnet och vänta på en stor fångst. Precis. Tror du att de hade speciella fisketekniker? Det gjorde de förmodligen, med hjälp av nät eller spjut. Det är intressant hur dessa färdigheter fördes vidare. Lektion 2. Buffalo Bills draft. Visste du att Buffalo Bills draftade en spelare för $1000 1969? Verkligen. Det verkar vara en så liten summa jämfört med dagens kontrakt. Det är otroligt hur mycket sportbranschen har utvecklats sedan dess. Absolut. Hur var de första åren för laget efter den draften? De måste precis ha börjat bygga upp sitt rykte och sin fanskara. Jag kan föreställa mig fansens entusiasm under de där inledande matcherna. Ja, energin på arenan måste ha varit elektrisk. Det är intressant att fundera över hur de tidiga spelarna formade lagets historia. Definitivt. Varje match hade varit en språngbräda för framtida framgångar. Lektion 3. Avskaffade sedvänjor. Har du hört talas om de seder som avskaffades på de öar som ägdes av britterna? Ja, det är fascinerande hur samhällsnormer förändras över tid. Många av dessa sedvänjor hade djupa rötter i historien, eller hur? Det gjorde det. Det måste ha varit en betydande förändring för de drabbade samhällena. Tänk dig vilka diskussioner och debatter som ägde rum under den tiden. Människor måste ha haft starka åsikter om förändringarna och deras konsekvenser. Absolut. Vissa skulle ha välkomnat förändringarna, medan andra förmodligen motsatte sig. Det är intressant att fundera över hur dessa förändringar påverkade vardagen för alla. Ja, särskilt i delar av USA där liknande metoder också höll på att upphöra. Lektion 4. Livets melodier. Har du någonsin tänkt på hur vissa låtar kan väcka så starka känslor? Absolut. Det är fascinerande hur en enkel melodi kan förflytta oss till olika ögonblick i våra liv. Jag tror verkligen att fantastiska låtskrivare har en unik talang. Precis. Till exempel har Elton John komponerat otaliga melodier som resonerar med människor över hela världen. Hans sånger berättar ofta historier, eller hur? Ja, det gör det. Varje ton verkar fånga en viss känsla eller upplevelse. Det är nästan magiskt hur han kombinerar text och musik för att skapa något tidlöst. Jag håller helt med. Har du någonsin försökt skriva en låt själv? Jag försökte en gång, men det blev en ganska komisk katastrof. Lektion 5.
packningsnödvändigheter. När vi förbereder oss inför vår resa, har du bestämt vad du ska packa? Det har jag verkligen. Komfort är min högsta prioritet, så jag tar med mig massor av bekväma kläder. Det låter klokt. Det är viktigt att vara bekväm, särskilt under långa resor. Absolut. Jag såg också till att packa solskyddsmedel. Ingen vill ha solbränd hud. Mycket sant. En solbränna kan förvandla en semester till en smärtsam upplevelse. Precis. Jag har gjort det misstaget tidigare och jag vill verkligen inte upprepa det. Har du packat några böcker eller underhållning inför resan? Jag packade ner några romaner, men jag kanske också laddar ner några poddar. Poddar är ett bra sätt att fördriva tiden. Vilken genre föredrar du? Lektion 6. Vikten av välbefinnande. Det är underbart att höra att du har fokuserat på ditt välbefinnande på sistone. Ja, det kan vara utmanande ibland, men det är avgörande för vår allmänna hälsa. Jag håller helt med. Att upprätthålla balans i livet är inte alltid lätt, eller hur? Det är det verkligen inte. Ändå överväger fördelarna vida utmaningarna. Har du provat några nya aktiviteter som kan hjälpa till med detta fokus? Jag har börjat med yoga och det har varit väldigt lärorikt. Det låter uppfriskande. Yoga är bra för både kropp och själ. Det är det verkligen. Jag känner mig mer centrerad och avslappnad efter varje session. Kanske borde jag göra dig sällskap någon gång. Jag skulle behöva lite av den där scenenergin. Lektion 7. Omtänksamma gåvor. Jag tror att vår vän definitivt kommer att uppskatta vår omtänksamma present. Jag håller med. Det visar hur mycket vi bryr oss om och värdesätter vår vänskap. Precis. Omtänksamma presenter har ofta mer betydelse än dyra. Ja, det är tanken bakom presenten som verkligen spelar roll. Har du funderat på hur du ska ge bort presenten? Jag funderar på att slå in den vackert och lägga till en personlig kommentar. Det låter härligt. En personlig touch kan göra det ännu mer speciellt. Det handlar om att skapa en minnesvärd upplevelse för vår vän. Jag kan knappt vänta med att se deras ansiktsuttryck när de får det. Lektion 8. Löpresa. Visst, jag skulle gärna höra om din löparresa. Lycka till med din träning. Tack. Jag har jobbat hårt för att förbättra min uthållighet och snabbhet. Det är berömvärt. Att träna inför en löprunda kräver disciplin och engagemang. Det gör det verkligen. Jag har mött många utmaningar längs vägen, men jag är beslutsam. Varje löpare har en unik historia. Vad inspirerade dig att börja? Jag ville leva en hälsosammare livsstil och utmana mig själv fysiskt. Det är en fantastisk motivation. Löpning kan vara en så befriande upplevelse. Ja, verkligen. Jag tycker ofta att det klarnar mitt sinne och förbättrar mitt humör. Jag beundrar ditt engagemang. Fortsätt framåt, så kommer du att uppnå dina mål. Lektion 9. Andningsproblem. Ja, jag känner mig andfådd ibland.
särskilt vid ansträngande aktiviteter. Det kan vara oroande. Det är viktigt att vara uppmärksam på sådana symptom. Jag håller helt med. Det är viktigt att lyssna på våra kroppar och söka hjälp när det behövs. Absolut. Har du pratat med en läkare om det? Inte än, men jag planerar att göra det. Jag tror att det är klokt att få ett professionellt utlåtande. Det låter rimligt. Jag skulle rekommendera att du undersöker dina lungor som en försiktighetsåtgärd. Ja, det ska jag göra. Bättre att vara på den säkra sidan, eller hur? Precis. Din hälsa borde alltid komma först. Tack för din omtanke. Det betyder mycket. Lektion 10. Hitta erbjudanden. När du Absolut. planerar en resa är det klokt Alla att leta uppskattar efter ett hotell bra som fynd när det gäller erbjuder resor. erbjudanden eller rabatter. Har du hittat några bra erbjudanden inför vår kommande resa? Jag har sökt på nätet och hittat några riktigt bra alternativ. Det är utmärkta nyheter. Att boka tidigt hjälper ofta till att få bättre priser. Ja, och många hotell erbjuder exklusiva rabatter för tidiga bokningar. Det handlar om att vara påhittiga och att utnyttja vår budget på bästa sätt. Jag håller helt med. Att resa behöver inte kosta skjortan. Låt oss fortsätta vårt sökande och slutföra vårt boende. Lektion 11. Rutin efter träning. Vad brukar du göra för att varva ner efter träning? Jag brukar duscha för att pigga upp mig. Hur är det med dig? Jag gör likadant, men jag brukar ofta unna mig en proteinshake efteråt. Det känns som en belöning för min möda. Det låter härligt. Jag måste erkänna att jag ibland tar längre tid i duschen och njuter av det varma vattnet. Och den klassiska ritualen efter träning. Den hjälper till att slappna av musklerna, eller hur? Ja, verkligen. Och jag tycker alltid det är roligt när vattnet får mitt hår att se ut som en våt mopp. Och det är en riktig bild. Jag kan föreställa mig dig komma fram som en genomblöt superhjälte. Precis. Kanske borde jag starta en trend. The wet mop look. Det skulle jag definitivt stödja. Det skulle kunna vara början på ett nytt modeuttalande. Lektion 12. Bodybuilding-experimentet. Har du hört talas om kroppsbyggare som experimenterar med syntetiska steroider? Ja, det har jag. Det är ett ganska kontroversiellt ämne i fitnessvärlden. Ja, visst. Vissa tror att det förbättrar prestationen, medan andra menar att det är farligt. Det väcker säkerligen frågor om hälsa och etik inom idrotten. Jag tycker det är fascinerande hur strävan efter perfektion kan leda till sådana ytterligheter. Absolut. Det får en att undra hur långt individer är villiga att gå för att uppnå sina mål. Det är som en modern berättelse om Herkules, men med fler risker inblandade. Vilken jämförelse! Jag antar att strävan efter styrka alltid har varit en del av den mänskliga naturen. Ja, visst. Men ibland undrar jag om de tar hänsyn till de långsiktiga konsekvenserna. Lektion 13.
Historiska reflektioner. Har du studerat händelserna under kriget när England bombade Tyskland? Ja, det var ett betydelsefullt ögonblick i historien. Förstörelsen var enorm. Det är förvånande hur krigföring kan omforma hela nationer. Ja, just det. Avsikten var att förstöra fabriker och störa produktionen. Men effekterna på civilbefolkningen var förödande. Det väcker moraliska frågor, eller hur? Absolut. Förlusten av oskyldiga liv är alltid tragisk. Det är en skarp påminnelse om konsekvenserna av konflikter. Och ändå upprepar sig historien ofta. Det tjänar som en läxa för kommande generationer att söka diplomati framför krigföring. Lektion 14. Tidens betydelse. Jag har inte råd att missa mitt flyg. Det är alltid bättre att vara på den säkra sidan. Jag förstår det helt. Att resa kan vara ganska oförutsägbart. Ja, verkligen. Har du någonsin haft bråttom i sista minuten för att hinna med ett flyg? Alldeles för många gånger. Det är ganska stressigt, eller hur? Mycket riktigt. Jag föredrar att anlända till flygplatsen tidigt för att undvika överraskningar. En utmärkt strategi. Jag ska själv anamma den metoden. Ja, det gör att man kan njuta av en kopp kaffe innan man går ombord. Och kanske unna dig lite sista minuten shopping. Precis. Det är den positiva sidan att vara tidig. Lektion 15. Projektdiskussioner. Utmärkt. Jag tror att vi har täckt alla viktiga resultat. Jag håller med. Ska vi gå vidare till nästa ämne? Ja, jag tror att det är viktigt att hålla momentum. Absolut. Vad är nästa punkt på vår agenda? Jag skulle vilja diskutera tidsplanen för vårt kommande projekt. Det låter perfekt. Tidslinjer är avgörande för ett framgångsrikt genomförande. Ja, visst. Det är viktigt att sätta realistiska mål. Och för att se till att alla är på samma sida. Kommunikation är nyckeln, som man brukar säga. Lektion 16. Hemstadskopplingar. Så, varifrån kommer du ursprungligen? Jag kommer från en liten stad på landet. Hur är det med dig? Jag kommer från en livlig stad, vilket är helt annorlunda. Det måste vara spännande. Vad tycker du mest om med stadslivet? Människornas livskraft och mångfald är uppfriskande. Det låter underbart. Jag njuter av lugnet i min stad. Frid och ro har sin charm, särskilt efter en hektisk dag. Absolut. Det är skönt att komma bort från allt liv och rörelse. Vad saknar du mest från din hemstad när du är borta? Lektion 17. Demokratiska ideal. Vår demokratiska tro är mer än bara en trosbekännelse. Det är ett ideal vi bär på. Ja, sannoliken. Det representerar våra förhoppningar om en bättre framtid.
Det är ganska kraftfullt, eller hur? Tron på jämlikhet och rättvisa. Absolut. Det är det som driver framsteg och förändring. Det är viktigt att upprätthålla dessa värderingar i vår vardag. Jag håller helt med. Vi måste sträva efter att förkroppsliga de idealen. Var och en av oss har en roll att spela i att forma samhället. Ja, och det är viktigt att uppmuntra andra att ansluta sig till oss. Tillsammans kan vi göra en betydande skillnad. Lektion 18. Naturobservationer. Jag såg nyligen några slingrande ormar i trädgården. Så spännande. Hade de olika färger? Ja, vissa hade mycket ljusa skinn, nästan fascinerande. Det låter fascinerande. Var du rädd? Lite, men jag var mer nyfiken än rädd. Naturen har en förmåga att överraska oss, eller hur? Ja, sannoliken. Varje möte lär oss något nytt. Jag uppskattar det perspektivet. Det gör det ännu roligare att betrakta naturen. Ja, det handlar om att omfamna upplevelsen. Lektion 19. Stöd från nära och kära. Kom ihåg att du har stöd från dina nära och kära. Ja, att ha deras stöd gör en enorm skillnad. Det gör det verkligen. Det ger styrka under utmanande tider. Absolut. Att veta att någon tror på en är upplyftande. Jag känner mig ofta mer motiverad när jag vet att jag inte är ensam. Jag med. Det skapar en känsla av tillhörighet. Vi bör värdesätta dessa relationer, eftersom de är ovärderliga. Mycket sant. De påminner oss om att vi är starkare tillsammans. Låt oss då se till att stötta varandra. Lektion 20. Filmtid. Jag kanske hinner se lite film i helgen. Det låter avkopplande. Vilka funderar du på? Jag har några i åtanke, men jag kan inte bestämma mig för vilka jag ska titta på först. Kanske du skulle kunna börja med en komedi för att lätta upp stämningen. Bra idé. Skratt är en underbar stresslindrare. Absolut. Det är som en omedelbar humörhöjare. Efter det kanske jag fördjupar mig i en spännande actionfilm. En perfekt balans. Vilken film såg du senast? Jag såg nyligen en deckare som fick mig att gissa ända till slutet. Lektion 21. Kunskapens glädje. Det finns en sådan glädje i att lära sig nya saker och träffa nya människor. Jag håller helt med. Har du varit på några intressanta evenemang på sistone? Ja, jag deltog i ett seminarium om kulturell mångfald. Det var lärorikt. Det låter fascinerande. Vad var mest spännande för dig? Jag uppskattade diskussionerna om hur kulturer påverkar varandra. Det är ett djupt ämne. Träffade du någon intressant där?
Jag träffade faktiskt en professor som studerar tvärkulturell kommunikation. Så fängslande. Jag skulle gärna höra mer om det. Hon delade med sig av några roliga anekdoter från sin forskning. Lektion 22. Glädjen i det nya livet. Det är sådan glädje i födelsen av ett nytt barn. Vi hör deras första lilla gråt. Sannoliken. Det är ett anmärkningsvärt ögonblick fyllt av hopp och glädje. Jag tänker ofta på den spänning det ger familjer. Absolut. Det är en ny start och en ny resa för alla inblandade. Och den lilles gråt är som en symfoni av liv, eller hur? Det är ett vackert sätt att uttrycka det. Det betecknar början på något underbart. Minns du första gången du höll ett barn? Ja. Jag blev förvånad över hur små de är och ändå fulla av potential. Det är häpnadsväckande. Varje bebis bär på löftet om framtiden. Lektion 23. Utmaningar med tidshantering. Det är lugnande. Hur är det med tidshantering? Det kan vara utmanande, men att göra en plan hjälper ofta. Jag håller helt med. Att prioritera uppgifter är viktigt. Absolut. Jag tycker att det är bra att skapa ett dagligt schema för att hålla mig på rätt spår. Det är en bra strategi. Jag har ibland svårt att hålla mig till mina planer. Det kan vara svårt. Kanske det kan hjälpa att ställa in påminnelser. Utmärkt idé. En liten knuff kan göra stor skillnad. Och glöm inte att ta pauser. De kan öka produktiviteten. Mycket sant. Ibland klarnar tankarna att ta ett steg bort en stund. Lektion 24. Kulturella kopplingar. Jag känner ofta sorg över att ha blivit sliten från mina rötter. Jag förstår den känslan. Att bli utstött från välbekanta kulturer är svårt. Ja, det känns som att förlora en del av sig själv. Det kan vara isolerande, särskilt när man hämtar styrka från sin gemenskap. Jag håller med. Det är viktigt att hitta sätt att återknyta de kulturella banden. Kanske kan deltagande i kulturevenemang hjälpa. Det är en lysande idé. Det skulle kunna återuppväcka den där känslan av tillhörighet. Ja. Att dela upplevelser med andra kan vara otroligt givande. Låt oss söka efter sådana möjligheter att omfamna vårt arv. Lektion 25. Reseplanering. Jag behöver planera min resplan och boka boende. Det låter spännande. Vart funderar du på att resa? Jag funderar på att besöka flera städer i Europa. Fantastiskt. Europa har så mycket att erbjuda. Hur ska du börja? Jag ska börja med att undersöka städerna och deras sevärdheter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper att veta vad man kan förvänta sig. Ja, och jag vill också hitta lokala matställen att utforska. Kulinariska upplevelser är viktiga när man reser.
Absolut. Att provsmaka lokal mat är en av mina favoritdelar. Lektion 26. Förbereda rapporter. Vi kommer att utarbeta en detaljerad rapport med rekommendationer och prognoser. Det är verkligen en viktig uppgift. Vad kommer rapporten att fokusera på? Jag anser att vi bör analysera marknadstrender och konsumentbeteende. Utmärkt idé. Att förstå målgruppen är avgörande för effektiva rekommendationer. Precis. Vi borde också inkludera visuella element för att göra informationen mer engagerande. Det skulle förbättra rapporten avsevärt. Människor reagerar ofta bättre på visuella element. Jag ska ta ledningen i den aspekten. Perfekt. Tillsammans kan vi skapa en omfattande och informativ rapport. Jag ser fram emot det. Lagarbete gör processen rolig. Lektion 27. Sekretess är viktigt. Ja, det är en viktig aspekt. Vi kommer att inkludera en robust sekretessklausul. Jag håller helt med. Att skydda känslig information är av största vikt. Det bygger förtroende hos våra kunder och intressenter. Precis. De behöver känna sig trygga med att dela sina uppgifter med oss. Jag ska utforma klausulen så att den täcker alla nödvändiga punkter. En sund plan. Det är viktigt att vara noggrann i dessa frågor. När vi har slutfört klausulen kan vi integrera den i våra avtal. Ja. Det kommer att skapa klarhet för alla inblandade parter. Jag är glad att vi är på samma sida i detta avseende. Lektion 28. Motivation i lagarbete. Absolut. Vi kan motivera varandra att kämpa hårdare, eller hur? Ja, det är sant. Att ha ett stödsystem gör hela skillnaden. Det gör det. Lite uppmuntran räcker långt. Jag tycker att gemensamma mål kan öka vår motivation. Bra idé. Det skapar en känsla av ansvarstagande. Och att fira små framgångar håller momentum uppe. Precis. Det är viktigt att uppmärksamma framsteg längs vägen. Jag ser fram emot att pusha varandra mot våra mål. Jag också. Tillsammans kan vi uppnå storslagna saker. Lektion 29. Organiseringstips. Har du provat att använda korgar eller hyllor? De gör underverk för att organisera. Det har jag. De gör en sådan skillnad när det gäller att hålla ordning och reda. Precis. Jag älskar hur de maximerar förvaringsutrymmet samtidigt som de håller saker lättillgängliga. Ja. Det är också estetiskt tilltalande. Jag tycker att färgkoordinerade korgar gör att allt ser mer organiserat ut. Absolut. Det ger en touch av stil till det praktiska. Har du ett favoritorganiseringstips? Jag rekommenderar alltid att man rensar ut innan man organiserar. Det gör processen enklare. Jag håller med. Ibland är mindre verkligen mer.
Lektion 30. En stigande stjärna. Har du hört talas om den unga skådespelerskan som började med sina 2 yngre halvbröder? Ja. Det är fantastiskt hur hon blev känd vid 12 års ålder. Ganska anmärkningsvärt. Hon var med i en London-produktion, om jag minns rätt. Absolut. Det är inspirerande att se någon uppnå sina drömmar så unga. Jag undrar vilka utmaningar hon stötte på längs vägen. Det måste ha varit en virvelvindig upplevelse att navigera genom berömmelse i så ung ålder. Jag beundrar hennes beslutsamhet. Det krävs mycket hårt arbete för att lyckas. Ja, verkligen. Jag ser fram emot att se hur hennes karriär utvecklar sig. Jag med. Det ska bli spännande att se henne utvecklas som skådespelerska. Lektion 31. Klass och matlagning. Så, du har lektioner 2 gånger i veckan. Ja, det gör jag. Det är ganska hanterbart. Det är toppen. Hur är det med matalternativen i närheten? Maten är ganska varierad, vilket jag uppskattar. Mångfald i maten kan göra en betydande skillnad i vardagen. Absolut. Det gör det intressant. Vilka typer av matlagning tycker du mest om? Jag älskar särskilt italiensk och thailändsk mat. Båda är utmärkta val. De erbjuder så fylliga smaker. Lektion 32. Världsbild. Om man väljer en stel världsbild verkar det lika gärna kunna vara död. Det är ett ganska skarpt perspektiv, men jag förstår din poäng. Ett skygglapps, absolutistiskt synsätt kan begränsa ens upplevelser. Visst. Det är dock den enklare vägen att ta. Sant, men det hindrar också utveckling och förståelse. Absolut. Att omfamna komplexitet kan vara utmanande men givande. Det öppnar oss för en värld av möjligheter och perspektiv. Ja, och det uppmuntrar empati och kontakt med andra. Precis. Ett bredare tankesätt kan berika våra liv. Lektion 33. Stjärnfall. Har du någonsin tittat på stjärnfall? Ja, de är verkligen fascinerande. De skjuter över himlen och lämnar spår av stjärndamm. Det är som om de målar natten med ljus. Ja, verkligen. Stjärnfall verkar lysa upp hela himlen. De framkallar en känsla av förundran och magi, eller hur? Absolut. Var och en känns som ett litet mirakel. Jag önskar mig alltid en önskan när jag ser en. Det är en fin tradition. Vad brukar du önska dig? Lektion 34. Strandkul. Är vattnet på stranden tillräckligt varmt för bad? Ja, många barn lär sig simma på stranden och tycker om att leka i vattnet. Det låter som en härlig upplevelse. Det är det verkligen. Det är något magiskt med havet. Barn måste ha så roligt när de plaskar runt.
Absolut. Det är en plats för skratt och glädje. Jag kan föreställa mig upphetsningen i deras röster. Ja. Stranden är full av liv och energi. Har du några favoritminnen från stranden? Lektion 35. Walesiska sånger. Har du hört hennes sånger på walesiska? Ja, de är rätt förtrollande. Jag tycker det är fascinerande att Charlotte började sjunga med i radion som spädbarn. Det är anmärkningsvärt hur tidig exponering kan främja talang. Redan vid 5 års ålder fängslade hon publiken. Det är imponerande. Hennes passion för musik lyser igenom. Ja, verkligen. Det belyser vikten av kulturarv inom musiken. Absolut. Walesiska sånger bär på rika berättelser och traditioner. Jag uppskattar hur musik kan knyta oss till våra rötter.